Varmt välkomna till SIS webbinar om hälsa, vård och omsorg. Varför standardisera? Och idag ska vi lyssna på olika konkreta exempel på värdet av standardisering. Det här är del ett av två stycken delar i vårt webbinar. Och idag ska vi belysa samhällsnytta, kvalitetssäkring och innovation. Och vi är fyra stycken som särskilt har jobbat fram det här webbinariet idag och inför nästa del två i februari. Det är jag själv, Sara Sim, som är sektionschef för SIS vård och omsorg. Och jag, Anna Sjögren, som är projektledare på sektionen. Och Lena Morgan, också projektledare på sektionen. Jenny Tunman, projektledare, vård och omsorg. Så idag kommer vi gå in på området samhällsnytta, kvalitetssäkring och innovation. Och planen ser ut som så här. Jag kommer inleda med en kort presentation kring standardisering och vad det är för någonting. Sen kommer vi prata med Axel Wolf som har erfarenhet av hur man tar svenska initiativ till Europa gällande standardisering för just patientdelaktighet. Sen kommer Hans von Axelsson prata om tillgänglighetsstandardisering, vad det gör för samhällsnytta. Därefter så kommer vi ha ett samtal med Eva Nilsson om upphandling och vad standardiseringen gör för att underlätta för upphandling av produkter i sjukvården. Efter det så kommer Damir Bandik prata om kvalitetssäkring för HVB-hem. Sen kommer vi ha ett samtal med Marie Bank som jobbar med innovation och utvecklingsarbete i Region Värmland. Och sist men inte minst så kommer Stefan Lundberg att prata om tjänstestandardisering med exemplet äldreomsorg. Vi kan lite kort gå in bara på vad Svenska institutet för standarder är för någonting. Till att börja med så är vi en ideell förening och vi har fler än 1000 medlemmar. Ungefär 3/4 av våra medlemmar är också engagerade i standardiseringen. Vi är utsedda av regeringen som det svenska standardiseringsorganet inom SEN och ISO. Och hos oss så har vi över 4500 svenska experter som engagerar sig som representerar ungefär 1600 olika organisationer. Och de deltar i både det nationella och det internationella standardiseringsarbetet. Vår verksamhet styrs av världshandelsorganisationen WTO. Vilket innebär att det är icke-diskriminerande och inte skapar handelshinder. Däremot så underlättar ju standardisering och användandet av standarder i handel. Våra huvuduppgifter är att skapa samhällsnytta och konkurrenskraft och effektivitet genom att öka användandet av standarder. Och när man ser till vård- och omsorgssektionen så kan man särskilt tänka på patientsäkerhet, tillgänglighet och kvalitet i tjänster och produkter och alla de här delarna kommer vi gå in på idag. Vi stimulerar också det svenska inflytandet i det internationella standardiseringsarbetet för att ge stärk konkurrenskraft och stimulera handel. Och vi är en del av den globala standardiseringen. SIS utvecklar nationella standarder och det kan vara gott nog i vissa fall. Exempelvis inom sjukvårdstextilområdet har vi ett gäng nationella standarder, vilket räcker gott nog. Inom Europa så är vi med och tar fram standarder med 33 andra länder. Och forma gemensamt ramverk av standarder. Vi fastställer vi i vart och ett av de här 34 länderna. Vilket underlättar både samsyn och handel mellan våra länder. Slutligen då så engagerar vi oss i ISO. Tillsammans med våra experter. Och där har vi möjlighet att tillsammans med hela 165 andra länder. Även om vi oftast inte är så många i respektive standardiseringsarbete. Så kan vi utveckla standarder med hela världen. Och här kan vi välja att fastställa dem nationellt, men en hel del av de här internationella standarderna fastställs också som europeiska standarder, vilket per automatik också gör att vi fastställer dem nationellt också i Sverige. Vår standardisering bygger på 4 stycken grundprinciper. Dels handlar det om öppenhet. Och det innebär att vi är öppna för alla olika typer av experter att engagera sig i standardiseringen. Våra tekniska kommittéer är öppen för alla och vi vill ha så stor kompetens och representativitet som möjligt. Det andra handlar om konsensus, vilket är baserat på vetenskap och beprövad erfarenhet så kommer vi fram till den nivå
som vi alla kan acceptera i en standard gemensamt. Frivillighet handlar både om att alla är det finns frivillighet att engagera sig i standardiseringen och utveckla standarder tillsammans med andra experter och med SIS, men också att det är frivilligt att använda standarder. Dock är det ju många gånger en mycket mer effektiv möjlighet att använda standarder än att hitta på sina egna metoder för att uppnå samma resultat. Slutligen då så är det intressentstyrt. Det innebär att det är samhället och de behov som finns i samhället som styr vad vi standardiserar. Och initiativ till nya standarder eller revidering av existerande standarder kommer inte från SIS, utan det kommer från samhället och våra intressenter. Nästa. Och då kan man ju undra hur vi bedriver standardiseringsarbete. Om vi ser till våra svenska kommittéer så leds de av en projektledning från SIS tillsammans med en ordförande, och ordförande kommer utifrån och har särskild kunskap inom det område som standardiseras. Och såklart goda ledaregenskaper också. Sen vill vi samla så många kompetenser och perspektiv som möjligt i en nationell kommitté för att utveckla standarder av den bästa kvaliteten. Och det innebär exempelvis att vi har representanter från kommuner och regioner. Vi har företag, allt ifrån enmansbolag till jättestora företag. Vi har representanter från forskning och akademi med det vetenskapliga perspektivet. Vi har konsumentperspektivet, vilket inom vård- och omsorgssektionen framförallt kanske handlar om just brukar- och patientföreningar. Vi har med myndigheter och även branschföreningar. Och som jag nämnde så kan en nationell kommitté ta fram rent nationella standarder. Men det allra största arbetet som vi är med och både leder och påverkar bedrivs på europeisk, alltså CEN-nivå, och internationell ISO-nivå. Och där finns, där är Sverige med, baserat på den nationella kommitténs perspektiv och tankar, och påverkar den internationella och europeiska standardiseringen. Sen kan vi också i Sverige ta ledarskap både inom CEN och ISO, vilket vi också har exempel på här idag. Och det är genom att exempelvis projektledning från SIS kan vara committee managers och en extern ordförande kan leda det europeiska eller det internationella arbetet. Om vi ser till standardisering som vi bedriver inom just vård- och omsorgssektionen då, på ungefär 12 kollegor, då handlar det framförallt om hjälpmedel och tillgänglighet. Det är allt ifrån rullstolar till personlyftar till kognitiv tillgänglighet och design for all. Sen har vi hälsoinformatik och e-hälsa, vilket är ett jättestort och viktigt område. Allt ifrån systematik till interoperabilitet och kvalitetssäkring av hälsoappar. Sen har vi vård- och omsorgstjänster, vilket vi har två exempel med idag. Bland annat patientdelaktighet och äldreomsorg. Slutligen, eller inte slutligen, men näst så har vi medicinteknik, och det är egentligen det allra största området som för samman väldigt många av våra kommittéer, ungefär hälften av de 30 svenska kommittéer som vi bedriver standardisering i. Det är ju allt ifrån implantat till exempelvis sprutor och kanyler, förbrukningsmaterial i sjukvården och kompresser. Sen har vi bioteknik och diagnostik, vilket inkluderar laboratoriemedicin exempelvis, akkreditering av laboratorier och även en nystartad kommitté som vi precis har startat upp nu i höst som hanterar genomik och precisionsmedicin. Och slutligen så vill jag nämna infektionsprevention och kontroll. Där jobbar vi med allt ifrån renheten i luften i operationsrummet genom ventilation till de kläder som operationspersonalen ska ha på sig i operationsrummet för att förebygga smitta från den egna hudfloran till steril teknik. Och alla de här 30 kommittéerna som SIS har inom vård- och omsorgsstandardiseringen kan ni hitta genom den här länken, och ni kommer också få presentationen sen i efterhand. Då ska vi prata med Axel Wolf som är docent och översjuksköterska vid GPC och Göteborgs universitet.
och som har erfarenhet av hur man tar svenska initiativ och en önskemål till Europa för att forma gemensam standard kring patientdelaktighet. Välkommen Axel. Tack så mycket. Och du är bland annat knuten till GPCC. Och vad är egentligen GPCC? GPCC det alltså står för Göteborgs universitets centrum för personcentrerad vård och är kan man säga ett nationellt centrum och en centrumbildning för att beforska och nyttiggöra personcentrerad vård inom hälso- och sjukvården. Och det inrättades 2010 med hjälp av regeringens särskilda forskningsprop som kom då och har funnits nu i 10 år. Jubileum med andra ord. Jajamensan. Grattis. Vill du kort berätta om standardiseringsarbetet som GPCC ju tog initiativ till och som faktiskt i somras landade i Europas första standard för patientdelaktighet i personcentrerad vård? Just det. Nej, men absolut. Redan när vi startade centret 2010 så hade vi en väldigt tydlig, kan man säga, fokus på nyttogörande och implementering av personcentrerad vård. För det behövs både forskning kring dess effekter, men sedan så är ju kunskapsöverföringen och implementeringen en viktig del. Och vi tog redan i början runt 2012 kontakt med SIS för att börja diskutera möjligheten till en svensk standard. Men då kände både vi och i samråd med SIS att vi behövde lite mer kött på benen. Vi hade precis börjat forskningen, även om det här egentligen inte är något nytt, det finns forskning förut. Men ju mer åren gick och desto mer forskning vi fick, vi har ju forskning och publicerat, GPCC-forskare har publicerat både i New England Journal of Medicine och Lancet och BMJ, men även nationellt i Läkartidningen och andra forum. Och i och med att patientrörelsen och partnerskapsdelen i sjukvården blev så centralt så kände vi att nu var det dags att ta det här steget vidare och se, ja men vi kör en Europastandard direkt, är det möjligt? Så då började vi återigen diskutera med SIS och med Sara bland annat. Och vi kände båda organisationerna att nu är de redo att faktiskt göra en förfrågan till SEN. Om länderna tyckte att det fanns ett intresse av att skapa en standard för att säkerställa miniminivån av patientdelaktigheten i hälso- och sjukvården. För patientdelaktigheten och partnerskapet kan man säga är ju kärnan i personcentrerad vård och det blir en bra förutsättning. Och därav så hoppades vi att vi kunde få till en Europastandard. Dels för att öka patientmedverkan och patientens röst och framförallt optimera utifrån detta, för vi vet att personcentrerad vård och en ökad patientdelaktighet faktiskt har mycket bra effekter på medicinska utfall men även kvalitetsutfall och utfall som är av vikt för patienten också. Dels skulle vi också behöva, kan man säga, en konsensus kring vad patientdelaktighet och framförallt patientdelaktighet inom personcentrering är. Inte minst för forskningsprojekt, europeiska framöver, eller andra innovations- och nyttogörande projekt framöver. Så där också tog vi initiativet till en standard på Europanivå. Intressant, och det du belyser är ju intressant i sig, det här med att det behöver finnas en viss mognadsgrad och konsensus kring någonting för att kunna bedriva ett standardiseringsarbete, vilket i den initiala kontakten med SIS då kanske inte riktigt var moget ännu, men med tiden så kändes det som att det fanns tillräckligt med vetenskap bakom och en mognadsgrad kring de här frågorna som gjorde att det var möjligt att bedriva arbetet gemensamt på Europanivå för att ta fram en standard. Precis, för att jag tror att en viktig del är att jag tror att det hade funnits en risk att det skulle blivit en standard bara för att standardisera en term som egentligen i praktiken inte har en betydelse. Om man inte med en standard faktiskt kan jobba med att införa ett arbetssätt, en process som faktiskt leder till en ökad personcentrering och i vårat fall då en ökad patientdelaktighet både inom kan man säga i den direkta vården men även på styrgrupper, ledningsgrupper, policynivå som vi också har i standarden. Så där också som du säger, det behövs nu en mognad för att faktiskt
få till en standard som faktiskt kan göra verkstad av det också. Mm. Och vi var ju, eftersom det var ett helt nytt standardiseringsområde, så var vi ju lite oroliga för hur resten av Europa skulle ta emot det här och hur de skulle rösta och om vi skulle landa. Men det hela har ju faktiskt gått jättebra och vi har landat i en standard faktiskt före den utsatta tidslinjen. Så vi snabbade på processen och landade i somras med en standard. Och den här standarden då, som är på engelska, som finns i alla europeiska 34 medlemsländer. Den är ju översatt till svenska för att möjliggöra användandet nationellt. Och där har ju också GPCC tagit ett beslut att förköpa den här standarden så att den finns tillgänglig för alla i en online-version så att säga. Vad var det som gjorde att GPCC ville förköpa den och se till att så många som möjligt kunde titta på den? För normalt sett så kostar det ju pengar att köpa en standard, även om summan inte är jättestor. Just det. Jag tror att våra tankar gick att nu har vi lagt väldigt... Det är ju ett antal år man lägger på den här konsensusprocessen kring att skapa en standard och därav så är det otroligt viktigt att man nu också jobbar med implementeringen av det. Och de som ska implementera ett arbetssätt, ett personcentrerat arbetssätt och en ökad patientdelaktighet, det är ju patienter, patientorganisationer, de som jobbar i vård och omsorg, men även ledningsgrupper. Och där tror jag att det är av stor vikt att tillgängligheten är så stor som möjligt. Mot kanske till exempel andra standarder som... Det här är bara min egen spontana reflektion. Kanske handlar mer om att de personer som jobbar med kvalitetsförbättring till exempel och har uppdraget att jobba med standarden i en organisation kan få tillgång till det för att sedan sprida, kan man säga, arbetet med standard. Så därav så kände vi att det var otroligt viktigt med att det har en så stor tillgänglighet som möjligt. Mm. Och dessutom så möjliggör det för var och en av oss patienter också att titta i den och kanske stärka sin egen position i frågan. Jättebra. Hur tycker du att det har varit då? Vad har du för erfarenheter av att tillsammans med SIS då vara ordförande och leda det här Europaarbetet för att komma i hamn med en europeisk standard för patientdelaktighet? Jag måste säga, vi har bara positiva erfarenheter. Att ha ett konsensusdrivet arbete, det är vi kanske som forskare vana vid, kan man säga, genom guidelines, dokument och sådana saker. Men den här strukturerade sättet som ändå SIS gav oss möjligheter till och stödet vi fick gjorde ju att den här standarden kunde gå i lås så här snabbt som den gjorde. För som sagt, det är ändå ett antal länder i Europa som har lite olika perspektiv och olika ingångar. Den sträcker sig också över alla olika kontexter, från, kan man säga, tandläkare till privata vårdgivare till offentliga stora universitetssjukhus. Så på det sättet så tyckte jag att det var otroligt bra och tryggt att ha med, kan man säga, den strukturen och den erfarenheten kring att leda och facilitera. Och är det någonting vi vet om implementering så är det att faciliteringen av ett projekt är otroligt viktigt. Och i det läget ska jag säga att en standard inom hälso- och sjukvården som ändå också berör, kan man säga, centrala delar i mötet mellan patient och professionell, så byggde det mycket på ett förtroende också kring vad vet vi rent forskningsmässigt men även kliniskt. Och där tror jag också det fanns en stor nytta av att nu var det du, Sara, som var projektledare från SIS, också hade en vetenskaplig bakgrund för att också kunna diskutera, kan man säga, kring de frågorna och bolla idéer med både mig och den svenska kommittén som leddes av professor Karl Svedberg till exempel, kring hur man kan tänka. Just det. Ett gott samarbete leder till god framgång, kan man säga. Jag har själv uppskattat väldigt mycket samarbetet kring Europas standardiseringen av patientdelaktighet. Slutligen då så har jag en sista fråga. Finns det andra områden där du tror att en standard skulle bidra? Nu har du erfarenhet av att ta fram den här standarden för patientdelaktighet i personcentrerad vård. Ser du något annat? Finns det något glapp någonstans där vi inte har en standard som fyller det behov som vi har?
Jag tror att min förhoppning så ska jag säga, det är att den här standarden som ändå är den första på Europanivå, och vi har inte så många, om jag förstår rätt, tjänstestandarder kan man säga inom hälso- och sjukvården och omsorgen, ska öppna upp, kan man säga, ögonen för att standarden är en del i pusslet för att faktiskt öka kvaliteten och göra ett förändringsarbete. Nu är vårt jobb att också jobba med att få det implementerat, att folk kan få jobba med standarden. Att standarden kanske kan vara en del i att utvärdera verksamheten. Och då är det klart att det finns massor. Jag såg på din presentation e-hälsa till exempel, digital hälsa, en viktig del. Men jag tror också att det finns andra delar inom hälso- och sjukvården som är av vikt för att jobba med. Och då kanske även överbrygga, kan man säga, medicinsteknik. För det hanterar ju både hur den sker i processen. Så jag tror att själva processen också är en viktig del. Så att, nu kommer jag bara på e-hälsa som ändå redan finns en kommitté kommer jag på. Men jag hoppas, för oss var det helt nytt med en standard. Och jag tror att det är för många inom hälso- och sjukvården nytt att tänka i former av standarder som underlättar, kan man säga. Vi har ju guidelines, vi har rutiner. Men jag tror att en standard är ett annat sätt att faktiskt kunna se detta. Och vi behöver alla de perspektiven vi kan få. Jättebra. Stort tack, Axel. Har du något du vill tillägga? Eller känner vi oss nöjda så? Lämna över till frågor. Ja, precis. Det sista jag vill bara tillägga för alla er som lyssnar också. Tack, Axel. Tack så mycket. Våran viktig roll nu är att inte vara nöjd med att standarden faktiskt har klubbats, utan att faktiskt jobba med att föra in den i organisationer och jobba med standarden. För det förstår vi faktiskt förhoppningsvis kan få en skillnad och ökad patientdelaktighet. Viktigt. Tack. Mycket viktigt. Ja, Hans, jag lämnar över ordet till dig så kan du berätta om det som du jobbar med standardiseringsmässigt inom tillgänglighetsområdet. Nu ska det funka. Där så. Medan jag gör det så tänkte jag att det här med att standarder kostar pengar tycker jag är intressant. En annan sak som det här att det faktiskt kostar pengar, att man möjliggör den, att man har den affärsmodellen, det möjliggör ju just det här att det är olika typer av intressenter som kan vara med. Det finns andra standardiseringsorganisationer där man inte har den här demokratiska, skulle jag påstå, uppdelningen. Och där är det då branschen som går in och finansierar väldigt, väldigt mycket. Och då blir det inte lika stora möjligheter att nå konsensus och vara en inledande kommentar. Så att det säkerställer demokratin också. Ja, tillgänglighet, den samhällsnytta, den större bilden i standardisering var det som jag skulle prata om. Och jag tackar så hemskt mycket för att fått vara med här. Och jag tycker att det som ger mest, det är att få prata om frågor som rör funktionshinder och tillgänglighet med de som är berörda och har ett ansvar att göra något. Och ni som är här, ni är så viktiga för att sprida saken vidare, för att bidra till att saker blir gjorda. Och jag inser mer och mer att det inte alltid är så lätt och ska försöka vara så begripligt som möjligt. Men om vi börjar i en situation där du ber din granne med synnedsättning att surfa in på din organisations webbplats. Du är inte rädd att skämmas. Du vet att det funkar. Hen som också använder rullstol rullar in i de ombyggda lokalerna som är fullt tillgängliga. Webbinariet som ni planerar har redan fasats in i tillgänglighetsrutinen. Det kommer vara textat och tolkat. Din kollega med hörselnedsättning kommer kunna hänga med. Du kan lita på det. Och allt det här för att det har funnits bra standarder både för produkter och tjänster och i ledningssystem. Och nu när tillgängligheten fungerar så blir det bekvämt för alla. Och det utan att det behöver sticka ut som någonting särskilt i någon miljö, vare sig fysiskt, digitalt eller socialt. Tillgängligheten bara finns och gör miljön hållbar för alla. Det jag målar upp här, det är ingen utopi. Det borde vara verklighet i många, många fler situationer. Och min fokus kommer nu att ligga på att ge den här större bilden om varför tillgänglighet som samhällsnytta
inte sällan kommer in i det vi standardiserar. Och målet är att ni ska känna er motiverade och ta med frågan in i just ert standardiseringsvärv. På bilden här så ser ni Rosa Parks. Hon har satt sig framför mannen på bussen. Och det fick hon inte. Hon var förvägrad rätten till tillträde på jämlika villkor. Den här rätten, den garanteras nu i rasdiskrimineringskonventionen. Och den kräver lika behandling eller skydd mot direkt diskriminering. Och med det här så har vi ju kunnat bekämpa fördomar och negativa stereotyper. Och det handlar i grunden om att behandla alla lika. Men om vi tänker efter lite så är det här en ganska snäv syn på diskriminering. Eftersom ingen hänsyn tas till om det krävs mer eller annorlunda behandling för att få del av det som erbjuds. Om vi tittar på bussen som Rosa Parks åkte i, vad är det som skaver med den? Ja, den är ju otillgänglig för personer som behöver hjälpmedel eller som inte har möjlighet att ta sig upp och över trappsteget. Och om vi sätter in det i dagens perspektiv, hur ser det ut med information, både digitalt och på plats, och hur betalar man och så vidare? I den här tanken så börjar en utveckling som senare var viktig i framtagandet av konventionen om rättigheter för personer med funktionsnedsättning. Tillgänglighet som idé och koncept, det fanns långt före konventionen. Men man kunde ganska enkelt förpacka det i en kontext av allas mänskliga rättigheter. Det räcker alltså inte med att garantera alla att på samma sätt ta sig in i bussen för att få tillgång till transporttjänsten. Det krävs att bussen utformas på ett annat sätt och att informationen om resan, betalning etc. är tillgänglig. Med konventionen om rättigheter för personer med funktionsnedsättning så utvecklades en ny jämlikhetsmodell som inte bara tar höjd för sån här formell och direkt diskriminering som Rosa Parks. Den räknar in både indirekt och strukturell diskriminering och ställer därför krav på en hel rad olika typer av åtgärder. Man kan säga att konventionsstaterna åtar sig att ställa om samhället till ett tillgängligt samhälle. Standarder, kriterier, normer etc. Det är ett givet verktyg för tillgänglighet. Och det här nämns i texterna, i konventionen och runt omkring den. För att, som det sägs i den allmänna kommentaren nummer 2 om tillgänglighet. Tillgänglighet, det är en nödvändig förutsättning för att personer med funktionsnedsättning ska kunna leva oberoende och delta fullt och jämlikt i samhället. EU har ratificerat den här konventionen. Vi i Sverige gjorde det också 2008. Men på tillgänglighetsområdet är det främst EUs ratifikation som har haft stor betydelse. Det har sedan lett till saker i Sverige. Vi har till exempel fått nya upphandlingsdirektiv där vi har gått från att tillgänglighetskrav är en rekommendation till att det nu är tvingande att ställa tillgänglighetskrav. Vi har fått en helt ny lagstiftning kring offentliga webbplatser och mobila applikationer som hänvisar till standarder som kommer in på sen, som är också så kallade harmoniserade standarder. Och när vi nu sitter här och pratar så är det ett möte i regeringskansliet om hur ett nytt direktiv ska implementeras som tar upp en rad olika tjänster och produkter inom det digitala området och där också talas om harmoniserade standarder. Och sen finns det ett sånt här mandat som är understött från EU-kommissionen som det har varit flera stycken. Men det viktigaste här har handlat om att vi har tagit fram ett program, en ordning för hur man kan göra för att få med sig tillgänglighetskrav in i det ordinarie standardiseringsarbetet inom hela standardiseringsytans karta. Och varför är det här så viktigt då? Jo, här har vi de 17 globala målen för hållbar utveckling i Agenda 2030. Och löftet med Agenda 2030 det är ju att ingen ska lämnas utanför eller efter och människan är i centrum. Och syftet är att förverkliga allas mänskliga rättigheter.
Som ni ser här på bilden så är konventionen om rättigheter för personer med funktionsnedsättning, den har ett väldigt starkt fäste runt om i världen. De här mörkblåa delarna, det är de som har ratificerat och fört in det här i sina regelverk nationellt. Och de som är ljusblåa, det är 9 stycken. De som har ratificerat är 182 av de 198. Och det är bara i 7 länder, det som är orange, där det inte har hänt något. Så det vi kan säga är att konventionen fyller Agenda 2030 med innehåll och ger en plattform för att kommunicera och inspirera att genomföra insatser. Viktigt att komma ihåg är att allt det här hänger ihop. Idag var jag ute och gick till exempel och då såg jag nere på våran park här nu att man håller på och gör nya såna här dagvattenanläggningar. Och där finns det projekt där man har tänkt efter. Det här är ju någonting som blir vackert och fint där alla kan vara. Man tar hänsyn till hälsa. Och om man då också tänker in tillgänglighet, då har man ju verkligen gjort någonting som ser till så att ingen lämnas efter. Ett annat exempel är ju det här med sopsortering. Det är ju väldigt bra om alla har möjlighet och förutsättningar att göra det. Någonting som SIS skulle kunna standardisera, eller? Ja, det finns också ett antal direkta tillgänglighetsperspektiv som man skulle kunna plocka ut så här som exempel i Agenda 2030. Eftersom universell utformning och tillgänglighet finns med så fort det handlar om att utveckla eller förbättra något som människor använder. Vad vi än använder så finns det här perspektivet med. Och det är också ett sätt att se på tillgänglighetsfrågans bredd om man tänker på vilka områden som berörs. Och då lite mer tvärsektoriellt eftersom områdena spiller över varandra. Om vi börjar med innovation och informations- och kommunikationsteknik så är det här intressant just i ett konventionsperspektiv. Det gäller ju att få med alla. Kuriöst nog så var konventionen om rättigheter för personer med funktionsnedsättning den första i sitt slag som lyfte fram IKT och internet. Sen handlar det också om bostäder, transporter, urbanisering, grönområden och offentliga platser. Och det kan vi sammanfatta enkelt som byggd miljö och anläggningar. Och här är ju tillgänglighet och användbarhet i högsta grad aktuellt. Det kommer vi in lite snabbt på senare. Och sen finns det också stöd för offentlig upphandling i Agenda 2030. Och här har vi ju ett stort användningsområde för standarder. Och sen avslutningsvis, tillgång till information, inkluderande samhällen och ett deltagande baserat beslutsfattande. Man skulle ju kunna tro att det här var en beskrivning av standardisering. Och det här målet kanske det är ett av de centralare för att uppfylla löftet med att ingen lämnas utanför. Och här står det också om allas tillgång till information. För att alla ska med så krävs det att den är tillgänglig för personer med funktionsnedsättning. Och här knyts säcken också ihop. Det här anges också att staterna ska verka för icke-diskriminerande lag och politik för en hållbar utveckling. Och det vet vi ju nu vad det betyder. Det finns ett antal standarder som arbetar för oss. Jag tänkte gå in på några här. På den internationella nivån så känner vi till ISO 26000 om organisationers ansvar för att bidra till en hållbar utveckling. Och sen har vi faktiskt en standard om hållbar upphandling. Den är intressant. I bägge de här standarderna så nämns mänskliga rättigheter och vägen dit för alla genom universell utformning. Och sen har vi på internationell nivå, precis initiativ faktiskt, som började med en motion bland annat från oss och funktionsrätt, så har det suttit en arbetsgrupp och arbetat en tid, bland annat med att mappa alla de standarder som finns inom ISOs område som har med tillgänglighet att göra och att ta fram en sån här liknande modell för att få in standarder i mainstreamarbetet. Och det här kommer rapporteras i mars, men man kan redan nu se den här mappningen av standarder. Och jag vet inte om de här presentationerna kommer att skickas runt. I vart fall så ligger det en länk bakom där man kan nå den här mappningen. Och sen på Europanivå så har det tagits fram en standard om hur man gör för att få in
tillgänglighet genom universell utformning i organisationerna. Hur ska man få till organisationerna så att man får in de här värdena på ett bra sätt? Och det här bygger på de ledningsstandardmodeller som finns. Och den här är också precis som den här standarden vi pratade om inledningsvis, fri att använda på nätet. Och vägen till att titta på den ligger bakom den länken. Och sen pratade vi ju om det här med webben och lagstiftning. Då finns det en standard, EN 301-549, om digital tillgänglighet. Och jag nämnde inledningsvis det här med standarder som kostar. Den här kostar inga pengar, för den ligger inom ETSI:s domäner. Å andra sidan så har vi då ETSI:s utgångspunkter för processen. Och där är det företagen som har makten. Under väldigt lång tid i processens gång så har de en stor andel av rösterna om man skulle hamna där. Så det hamnar vi aldrig. Och det är nackdelen då med att standarder är gratis. Sen har det kommit fram en standard som precis är på väg att publiceras inom EU också. I ett annat sånt här mandat som handlar om byggd miljö. Och det här är ju väldigt intressant just nu. För som kanske några av er känner till så är ju Boverket på väg att förändra sina byggregler. Man kommer bara ha kvar de funktionella kraven. De detaljer som har funnits i allmänna råd och liknande, det kommer tas bort. Då kommer den här typen av verktyg bli allt viktigare för att veta hur man ska göra för att leva upp till väsentliga krav. Om vi sammanfattar då. Konventionen omfattas av en jämlikhetsmodell som tar höjd för indirekt och strukturell diskriminering. I det här ingår att ställa om till ett tillgängligt samhälle, bland annat genom att utforma och tillämpa standarder för tillgänglighet. Konventionen har påverkat till tvingande tillgänglighetskrav i lag, främst mot bakgrund av EU-rätten. Agenda 2030 är en plattform för tillgänglighet i ett rättighetsbaserat perspektiv. Och här är ju standarder ett medel för att ingen ska lämnas utanför. Det finns standarder för hållbar utveckling, universell utformning och tillgänglighet. Så, om vi nu stämmer av lite med målet som jag sa i början. Inser ni här att det skulle kunna ställas krav på tillgänglighet? Så fort det standarddokument ni jobbar med syftar till något som ska användas av människor. Här har vi människorna. De är olika, har olika behov, egenskaper och funktionsförmågor. Och ta höjd för det kallas universell utformning. Och vi har ett val. Antingen så gör vi bara det vi måste, eller så gör vi så mycket som möjligt och bidrar till att ta bort funktionshinder. Som bland annat är arbetsplatsombud och huvudskyddsombud och har en massa andra funktioner också. Om just standardisering och upphandling gällande produkter i sjukvården. Välkommen Eva. Tack, tack. Vill du berätta lite om vad du jobbar med på din arbetsplats? Ja, när jag inte är förtroendevald för Kommunal och jobbar som huvudskyddsombud så är jag undersköterska i botten. Jobbar på en medicinavdelning på sjukhuset i Halmstad. Och då i den funktionen har jag också haft en projektanställning som handlade om materialförsörjning på Hallands sjukhus. Det var ett år jag jobbade med det. Och det gick ut på att vi skulle försöka och få... Vill du att jag ska berätta om detta nu eller vill vi ta det bit för bit? Ja, berättar du, ja. Hur du vill. Hur jag vill. Ja. Ja, det är. Det här materialförsörjningsprojektet gick ut på att försöka få ihop det så att vi fick in allt material som upphandlades på avtal. Man ville göra en översyn över hur hanteringen av upphandling och inköp gick till på sjukhusen. Så jag gjorde inventeringar på båda våra sjukhus, eller på alla tre våra sjukhus. Vi har ju Kungsbacka också. Och ett litet ställe i Falkenberg med. Så jag inventerade alla produkter som upphandlades. Och sen gjorde vi en vansinnig massa upphandlingar och skaffade avtal på en oerhörd mängd områden.
Så det blev lite bättre ordning. Vilket har hjälpt Halland väldigt väl nu under pandemin, ska jag väl säga. För vi har haft det ganska så bra jämfört med många andra när det gäller material till vården. Jag kan tänka mig det. Vi kommer att ha ytterligare ett exempel kring det på vårt nästa webbinar. Mm. Hur det underlättar just i år. Mm. Ja. Mm. Så det är väl i stort vad jag gör. Och naturligtvis mina standardiseringsuppdrag som jag har. Mm. Precis. Och hur, nu har ju du varit engagerad i standardisering ganska länge. Hur kom du till en början i kontakt med standardiseringen? Det var så att jag satt med i någonting som kallades kommunals branschråd för hälso- och sjukvård. Där vi samlade alla yrkes- och grupper som jobbar med hälso- och sjukvård. Så det var ambulansförare och det var undersköterskor och tandsköterskor och ja, alla grupper. Som var som en, vad ska jag kalla det, ett råd till förbundet. Vi fick i uppdrag att diskutera och undersöka olika områden som var av intresse för våra yrkesgrupper och komma med förslag till förbundet. Så det var en väldigt spännande grupp att delta i. Det var från hela Sverige. Där diskuterade vi bland annat också våra arbetskläder. Och efter den diskussionen så blev jag uppringd av en ombudsman på förbundet som undrade om jag ville sitta med på några möten och prata om våra arbetskläder och sjukvårdstextilier. Och nyfiken som jag var så tyckte jag att det kunde vara bra och kul. Så då hängde jag med på det. Och det var 1999. Så det har blivit några mer möten än bara de där få som han pratade om. Just det, och just standardisering inom sjukvårdstextil, är det någonting som du har engagerat i sedan dess då, sedan 1999? Ja, det är det. Och så är du dessutom ordförande för kommittén för förbrukningsmaterial inom sjukvården. Ja, ja. Mm. Och har också deltagit lite grann i TK380 ergonomi. Just det. Mm. Så det har blivit mycket standardisering. Det har blivit mycket standardisering. Det är vi glada för. Ja. Ja. Varför tycker du att det är bra att vara med och påverka standarders innehåll när man utvecklar dem? Just när man arbetar med upphandlingsperspektivet så att säga. Alltså jag skulle vilja säga att det är ju ofta som vi användarperspektivet saknas inom standardiseringen. Och när man då jobbar, när jag höll på med det här med upphandlingen och materialet, så insåg jag att standarderna är en väldig tillgång till när man ska ställa krav på vilka material man vill ha och hur man vill att produkter ska fungera. Jag har ju lärt mig att standarden är en bas och utifrån det så kan man då öka kraven beroende på hur viktig kvaliteten är för olika produkter. Så att den kunskapen att ha med sig i upphandling är ju väldigt viktig. Och att man också är uppdaterad på vilka standarder som faktiskt är aktuella. För det händer ju väldigt mycket i standardiseringsvärlden med uppdateringar och nya områden och så vidare. Så det att delta i standardiseringen när man håller på med upphandling är ju, tycker jag, en väldigt viktig del. Mm. Och nyttan för vården när man använder just standarder vid upphandling. Jag har själv ibland blivit kontaktad kopplat till upphandling där man i efterhand upptäcker att det finns standarder inom området som man inte har tagit hänsyn till. Ja. Så vad är nyttan när man vet att standarderna finns, att de gör nytta säkerhetsmässigt, effektivitetsmässigt, alltså på kvalitetsmässigt? Men det är ju just det här när man ska ställa kraven i upphandlingen.
det är ju då det är så bra att ha standarderna som ett underlag, för då ser du vad är det de testar, vad är det de tittar på kring den här produkten. Då, det är ju då man kan liksom ställa kraven utifrån vad tillverkaren egentligen gör för att få fram produkten. Och som sagt, behöver man då produkter som är av extra känslig natur eller kraven på kvaliteten är mycket högre än det generella, om jag säger så. Då vet man ju också att man kan ställa högre krav än det som finns i standarden. Mm. Så utifrån det perspektivet så är det är jätteviktigt. Och det jag saknar många gånger, det är fler ifrån vården och upphandlingen som deltar i själva standardiseringsarbetet. För det är ju först då man egentligen får en kunskap om hur man kan använda det. Så jag efterfrågar fler deltagare. Mm. Och, så standard är egentligen en bra grund att utgå ifrån varefter man kan lägga till krav, specifika krav som kanske då inte hanteras, eller man vill höja nivån på kraven, men man har en grundnivå att utgå ifrån. Det var ju mycket det jag upptäckte när jag satt med i det här materialförsörjningsprojektet, att det man hade någon gammal standard från 1970-talet typ, och så trodde man att ja, men bara vi har med den så är det bra. Det finns ju jättemycket som man kan uppdatera. Om man nu utgår från gamla kravspecifikationer i upphandlingar, så finns det ju jättemycket att jobba med för att liksom kunna höja kvaliteten på det man nu ska upphandla utifrån standarden. Så det var mycket som tillfördes, kan jag säga, under det här projektåret i upphandlingen. Och vilket har varit bra, för vi har fått bra produkter många, de flesta gånger i alla fall. Du har sett att det har gjort nytta? Ja, det tycker jag. Överhuvudtaget det här projektet, det var ju inte bara jag, det var ju fler. Men det blev den diskussionen vi förde kring att ha utgå ifrån standarder och kunna tillföra det, så har vi gjort väldigt stor nytta. Vad tycker du utifrån dina erfarenheter att man har för möjlighet att komma med nya initiativ om man tycker att det faktiskt saknas en standard inom ett visst område? Vad har man för möjlighet då? Ja, jag kan bara tänka som i den här pandemitiden så har vi ju upptäckt att det inte finns en standard för visir för sjukvården. De standarder man följer för den produkten idag är ju ett samhällsrum från motorcykelshjälmar till svetsskydd och så vidare. Vilket har inneburit att vi har fått en produkt i vården som inte riktigt funkar i den verksamhet vi har idag. Där man ska gå omkring med ett visir i 4 timmar som gör ont. Och då har jag ju kunnat prata mer precis om detta. Och vi har lyft frågan och det har varit ett möte kring detta med andra intressenter. Nu har vi inte kommit så långt, för det har inte riktigt varit tid för att skapa nya standardiseringsprojekt. Men jag hoppas ju att man på detta sättet ska kunna få fram en produkt som verkligen är avpassad för vården. Och jag känner att i och med att man har den här ingången och jobbar inom med standardiseringen, så har man ju verkligen en möjlighet att lyfta nya frågor. Och det här är ju ett exempel. Nu får vi se vart det leder. Men man har någon att ta frågorna till. Som jag absolut inte hade haft. Om jag inte hade varit delaktig. Just det. Mm. Så att, jag tycker nog att. Jag tänkte på faktiskt när Hans pratade. Om det här med att man ska ha produkter för alla. Jag kan säga att i PC84 som jag deltar i en ISO-grupp, där tog vi fram en standard för insulinpennor för synskadade. Så man har liksom punktskrift, eller kallas det, heter det så?
för att de ska kunna avläsa sina egna och kunna sköta sina egna insulininjektioner. Det är bara ett exempel. Och det, jag tänkte ändå på när jag pratade om det, att det har man också varit med om. Det är liksom jätteroligt att man, det finns så många områden som det finns möjlighet att göra förbättringar i, och det pågår hela tiden en ständig utveckling. Det är det som är så fascinerande, tycker jag. Mm. Ja, både i formen av att förbättra och utveckla standarder som redan existerar och där man ser nya behov, där man kan ta nya initiativ då, exempelvis här där du var inne på att visir för hälso- och sjukvården, där har vi ju massor av erfarenheter kan jag tänka under året som vi kan dra nytta av för att forma en standard kanske på Europanivå här framöver om det finns möjlighet till det. Så vi får fortsätta undersöka den, det initiativet och tanken. Och vi är ju på SIS är väldigt glada för alla typer av tankar och idéer också som man har kring behov som vi tillsammans kan undersöka om det finns intressenter som tillsammans vill ta fram en standard eller någon annan form av dokument som en vägledning exempelvis som på ett eller annat sätt kan göra nytta och bidra och underlätta. En sista fråga, om det är någon som sitter här nu och är lite nyfiken på att engagera sig i standardiseringsarbetet, är det något medskick som du har? Ja, alltså man ska inte bli överväldigad av alla dokument. Ja, mitt namn är Damir Bandic. Jag jobbar som kvalitetschef på Humana, individ och familj. En av affärsområdena som finns inom Humana-koncernen. Och jag har varit delaktig tillsammans med flera andra aktörer i att utforma eller lägga grund för den här standarden, kvalitetssäkring av HVB. Vilket var väldigt lärorikt arbete under flera års period. Och vad jag kan se ut av deltagarlistan här så finns det flera individer som har varit delaktiga med i det här arbetet. Så jag ser fram emot att ni kompletterar med delar som jag missar i så fall. Och jag ska försöka hålla mig väldigt kort på de här 10 minuter som man har att presentera. Så det kanske blir snabb bildbyte. Sara som du får hjälpa mig med. Men jag tänkte inleda med faktiskt att Ni alla är väl förstådda, alltså vad är en standard? Alltså varför standardiserar vi oss? Eller så? Det tycker jag är en ganska viktig del att förstå. Varför skapar man standarder? Vad är det för behov för det? Och det är en, alltså målsättningen är alltid och syfte att skapa enhetliga och transparenta rutiner. Alltså man vill höja kvaliteten, man vill undvika missförstånd och slippa uppfinna hjulet gång på gång. Så det är det här som händer oftast i samtliga branscher, det är att alla skapar egna rutiner, dokument. Man bygger en uppsjö av dokument som äntligen oftast står vid sidan om och samlar damm. Äntligen så vill man jobba mer med arbete och man vill ha en standard att förhålla sig till där flera aktörer inom samma branschen kan utgå ifrån. Då blir det mycket enklare att arbeta och utveckla arbete framåt. Och här finns det, jag tog bara exempel på några standarder här, alltså ISO 9001 är den mest sålda standarden i världen om man tittar på, men det är långt ifrån att alla är certifierade utifrån den, men det är fortfarande en standard som används utav flera olika företag och organisationer för att säkra upp arbete kring ledningssystem för kvalitet och kvalitetssäkra det arbete som de genomför och gör. Och det är ju samma som med kvalitetsstandard på HVM, målsättningen är att skapa en standard som samtliga i branschen skulle kunna utgå ifrån och arbeta ut. Om vi tar bild nummer 2. Det här var bara en intressant bild, eller jag tycker den är intressant. Det är att vi ser att det är väldigt många processer som måste samverka för att man ska klara av sitt uppdrag. Och det är så inom HVB. Alltså det här är en bild som utgår från HVB och flera andra branscher. Men det är väldigt mycket som man måste ha koll på för att säkerställa att arbete fortgår framåt, och ett standard är ett hjälpmedel för att kunna fånga ihop det och få en faktiskt möjlighet att kunna arbeta med samtliga processer, se hur de är kopplade samman, hur påverkar till exempel om jag gör ett visst arbete i den här processen, om jag inte följer upp det, hur påverkar det de andra processerna eller så, och standardiseringen underlättar i det här arbetet, underlättar i det här svåra branschen som man har, alltså både det gäller olika lagrum, föreskrifter som vi måste förhålla oss till, känna igen och kunna utveckla och ändå driva arbetet framåt.
Så det, det här bilden tror jag känner väldigt många igen, framförallt de som arbetar inom HVB, att det är väldigt många processer som en ansvarig chef och personal ska känna till för att kunna utföra arbetet på ett bra och korrekt sätt med utfallet för trygg och säker vård för klienten och brukaren. Så utifrån den, vi tar nästa bild. Bakgrunden till själva HVB-standarden, det är att man uppmärksammade att antalet HVBM det ökade under en tid, framförallt när vi hade ensamkommande vågen där flera olika aktörer öppnade upp olika HVBM. Antal ansökningar till IVO ökade markant. Man såg också att flera andra aktörer, även de som inte borde arbeta i den här branschen, hade lämnat in ansökningar och öppnat upp HVB-hem för ensamkommande bland annat. Och man såg också att branschen fick också ett lite dåligt rykte på grund av det, att flera kommuner reagerade. Man såg ju tillsynen från IVO att det fanns flertal missförhållanden som man behövde jobba med. Barnombudsmannen har också haft besök på flera HVB-hem där man hade väldigt många ensamkommande barn också. Och trots att merparten gjorde utförde arbete på ett bra sätt, så fanns det också oseriösa aktörer. Och ett sätt att kunna säkerställa att man förhåller sig till det som finns i lagar och föreskrifter är också att kunna skapa ett standard då där verksamheten kan nyttja just i det här arbetet för att säkra upp trygg och säker vård för brukaren och klienten. Och det fanns ju en osäkerhet kring kvalitet i tjänsterna som kommunerna fick, som de köpte från de olika aktörer. Och det var också olika svårigheter i upphandlingar, för att alla upphandlingar var unika och på olika sätt uppbyggda. Vissa mindre aktörer har svårt att vara med på vissa upphandlingar, större aktörer kunde ta större marknadsytor. Så satsningen på att skapa en standard skulle underlätta i detta. Och initiativ till att se om det finns ett behov för standard togs av Svenska Vård, listas upp till SIS som gjorde då en analys eller undersökning, och utifrån den startade man arbete med att samla in aktörer för att, som var intresserade att vara delaktiga i utvecklingen av en kvalitetsstandard. Så vi tar bild nummer 5. Det som vi kan säga att HVB under lång tid har gjort en spännande resa, om man ska beskriva det. Det har förändrats under året, man har anpassat, det har vuxit, det har blivit en stor del i Sverige överlag på marknaden. Det finns väldigt många HVB-hem idag. Och det ser vi också utifrån antal tillsyner som IVO genomför. Och det är en stark intervention i människans liv. Alltså. Men det är också en möjlighet att få rätt hjälp. Och då ställer man krav också på hur man ska utföra den, så att man inte gör avsteg från kvaliteten. Det är en sån stark intervention i människans liv. Intresse bland olika aktörer var ganska stor. Man fick en ganska bred representation i expertgruppen eller arbetsgruppen. Det var flera olika aktörer som var involverade under flera år. Man fick också anslag från socialdepartementet för att kunna utföra arbete. Men det som var störst är att hitta och finna en gemensam utgångspunkt. Och vi vet att det finns flera föreskrifter som styr arbete inom HVB-hem. Vi har ju SOFSAR, HSLF, sen också för kvalitet, ledningssystem, för dokumentation. Vilka krav måste uppfyllas för att kunna starta ett HVB-hem och få tillstånd för att bedriva HVB-hem. Men själva utmaningen i vår grupp i det här arbetet var att hitta en gemensam grund utan att behöva repetera det som finns redan i föreskriften, utan för att försöka skapa en standard som kommer vara användbar för brukarna och för de som utför själva arbetet. Så målsättningen var att skapa en tydlig brukarperspektiv med fokus på sådana som har konkret verkan och betydelse på brukarna. Så om vi tar nästa bild. Jag tänker, utan att gå in och för varje punkt som finns här och läsa av texten, så har jag redan fångat upp själva omfattningen och mål med standarden. Och det tog ungefär 3 år innan vi blev klara med första utkastet eller med själva standarden.
målsättningen var att skapa en standard med den upplevda nyttan för kvalitet och brukarna som stod i fokus, vilket var hela tiden alltså den röda tråden genom det arbete i utvecklingen av standarden. Alltså man ska ha en tjänstestandard med fokuset på det brukarna och beställarna och leverantörerna som stod i fokus på helhet. Vi kan hoppa direkt till bild nummer 8, tänker jag. Nästa bild. Deltagarna som ni ser här var en ganska stor och bred grupp. Det var både större och mindre aktörer. Det var också olika organisationer. Och det var gediget arbete som gjordes här. Där, om vi tar bild nummer 9. Det var högt engagemang. Vi fick väldigt mycket bra input från olika myndigheter och en väldigt, väldigt måste säga en omfattande remissrunda, vilket var bara positivt. Jag tror vi fick alltså hundratals kommentarer på själva standarden där man hade olika perspektiv till varför har man valt att inte ha de här delarna i standarden, varför man valt de här delarna, och det man fick ändå försöka förklara att syftet var inte att kopiera det som redan finns i föreskriften. Vi försökte hålla en standard som är så enkel och användbar för de som ska utföra arbetet så att det blir själva nyttoeffekten ska vara för brukaren och för kunden och leverantören. Så där var en omfattande arbete som gjordes utifrån de här kommentarerna för att försöka ändå hålla standarden så tydlig, så enkel som möjligt utan att behöva gå in och ta upp saker som redan finns i andra dokument som föreskrifter. Och vi fick också väldigt mycket input utifrån att äldreomsorgen hade gjort sin standard tidigare, vilket var också bara positivt. Då kunde vi också luta oss på det arbete som har gjorts där utifrån den standarden som finns eller för äldreomsorgen, där vi kunde också se okay, vilka nytteffekter som de har gjort kan vi replikera, hur kan vi göra vår standard på ett annat sätt så det blir utformad och användbar på, utifrån själva efterfrågan. Om vi tänker det som det ledde till, alltså att själva standarden såg att det dyker upp frågor. Tar man frågorna senare eller nu? För de ploppar upp lite i... Vi tar frågorna när du är klar. Okej. Okay. Mm-mm. Jag försöker avrunda här också för det 10 minuter går väldigt fort. Så processens faser, alltså ryggraden i själva arbeten, utgår ju från de här punkter som finns här. Allting från själva förfrågan som kommer in till leverantören, till inskrivningen och själva insatsen, hur den ska genomföras och själva utvärderingen utifrån själva utskrivningen. Den svåra punkten var alltid uppföljningen som vi diskuterade ganska länge. Alltså hur följer man upp faktiskt att effekten av själva insatsen var positiv för själva individen som har mottagit själva tjänsten eller som har fått tjänsten. Och det är där man fick en begränsning. Alltså för att det är ju kommunerna som köper tjänsten, vill leverera tjänsten på HVB. Och uppföljningen efter utskrivningen görs av ansvarig socialtjänst. Alltså som privat aktör eller som HVB så följer man inte upp mot individen efter utskrivningen. Om det så att det inte finns en samtycke från individen att kunna kontakta dig i efterhand för att se hur det har gått efter själva insatsen. Där har man haft väldigt stor fokus på hur kan vi säkerställa att uppföljningen, att man ser att effekten och den insatsen som individen har fått på HVB har gett de önskade effekter. Så det är ett område som behöver arbetas vidare med för att kolla hur kan man vara mycket tydligare att de insatserna som individerna får i HVB-hemmet också ger de önskade effekterna i slutändan. Om vi tar bild nummer 11, där visar jag kort bara vilka kapitel finns i själva standarden. Och vilka bilagor som har tillkommit. Och var vi befinner oss nu är att standarden är publicerad. Den finns att ladda ner och ta del av på SIS hemsida. Det finns kontinuerlig dialog med
externa parter och vi har regelbundna möten också internt i gruppen och deltagarna. Det har också lanserats en internetbaserad webbutbildning som finns också på SIS hemsida för de som köper själva standarden för att se hur man kan implementera och använda standarden på bästa möjliga sätt. Man har också tagit upp frågan om certifiering. Där man har från SIS sida varit delaktig för att se vad är nästa stegen i certifieringsarbetet? Vad är det som, vilka krav finns? Hur kan vi skapa en möjlighet för verksamheter som vill arbeta utifrån standarden också att kunna certifiera sig mot det? Och det är ett pågående dialog kring just det arbetet. Och nu under hösten 2020 så har det också skickats en vägledning vid upphandling, alltså en remissutskick som har gått till flera aktörer för att kunna besvara på de fyra enkla frågorna och se hur man skulle kunna använda standarden i upphandlingsarbete. Och vi har ju fått kommentarerna från flera kommuner som vi avsätter tid nu i december och januari för att kunna veta av och gå igenom den underlag som har inkommit. Sen pågår det också en diskussion om hur vi skulle kunna följa upp standarden så att man inte bara tittar på antal sålda standard utan också att se effekterna. Alltså, man är alltid intresserad av om vi arbetar och använder standarden. Vad blir effekterna? Vad är nyttoeffekterna? Hur skulle vi kunna följa upp det? Hur kan vi skapa en uppföljningsdel som vi kan koppla till själva standarden? Till exempel att Socialstyrelsen också initierat ett arbete med att öppna jämförelser på HVB-hem som har saknats. Så det kan vara ett väg in för att kunna fånga upp också hur skulle vi kunna följa upp nyttoeffekterna av alla HVB-hem som använder utgår från själva standardarbetet. Så där avrundar jag. Jag ska inte vara långrandig. Jag tycker att jag redan varit det. Och om ni har flera frågor eller kommentarer så ni kontakta både mig och projektledarna som finns. Så har ni våra mailadresser och telefonnummer här. Tack. Tack så mycket. Det är intressant att du belyser att med approachen enkelhet försöka nå så många som möjlighet och att skapa möjligheter för implementering. Jättetack Damir. Stort tack för din presentation och bra svar på frågorna här. Tack själv. Då går vi vidare i programmet. Så, då har klockan slagit 11:15. Så då lämnar jag över ordet till dig Stefan så kan du berätta om ditt standardiseringsarbete inom äldreomsorg och tjänstestandardisering. Okej. Tack ska ni ha. Hej allihopa. Jag är numera en gammal man som representerar Sveriges konsumenter. Jag ska återkomma till det strax. Och om ni inte har läst någon riktigt spännande tidning förut så ska ni prenumerera på Råd och Rön. För där kommer alla spännande avslöjanden om alla intressanta produkter som man kan köpa för ibland väldigt dyra pengar så får man något helt annat. Nåja, jag jobbar då inom äldre standardiseringsområdet. Enkelt uttryckt, vi ska inte fördjupa oss mer i det utan vi kastar oss över första bilden. Och då tänkte jag att det här är alltså en liten saga eller allegori skulle man kunna säga. Att ungefär så här att i ett land som ligger väldigt långt borta och för länge sedan så ägnade man sig åt olika saker. Och till exempel äldreverksamhet förstås. Och i det här landet så fanns det ungefär 300 kungadömen. Och var och en satt och knåpade med sitt och försökte beskriva verkligheten så gott man kunde och beskriva hur man skulle göra olika saker. Och vart efter tiden gick så insåg man att det gjorde ju de andra också. Till exempel grannverksamheten i det kungadömet bredvid. Och då började man snegla på varandra och säga att det där var ju väldigt bra skrivelse. Det kunde vi i Norrbotten ta med i våra texter också.
Och sen till slut så insåg man att det finns ju så stora likheter i det vi gör att man kommer till en slags punkt, en mognadspunkt där man tycker att det här kanske är läge att göra en standard av det här. Och så sparkar man igång det och utvecklar en standard. Och sen när den är klar så går den då att återskapa och utveckla i en process som vi då är beskriven på SIS. Och så gick det ju nästan till. Men det här är ju bara en allegori. Men vi ska titta på nästa bild, för då är det den här, när man kommer till den här särskilda spännande utvecklingsnivån. När det börjar liksom hetta till. Och då börjar det liksom dröset av regler, vägledningar, kunskapssammanställningar. Det börjar bli olika aktörer, konkurrenter i någon mån. Man börjar vilja kunna jämföra och så vidare. Och sen det jag skulle då vilja uttrycka särskilt, som har särskilt intresse här, det är att när man börjar tydliggöra de olika dokument vad man faktiskt gör, då kan det faktiskt bli så att i det här fallet de äldre som ju då med mitt perspektiv faktiskt konsumerar tjänster, man betalar ju för den med nästan hela sin pension i vissa fall, då bör man ju också rimligen kunna ställa vissa krav på kvaliteten. För man jämför detta med om vi bor, när vi bor på ett hotell. Minsta avvikelse kan ju då rendera att man raskt tar sig ner då till så att säga, receptionen och uttrycker sina synpunkter. Än så länge det är mer sällsynt att de äldre tar sig då till verksamhetsledningen och säger att det är inte riktigt bra det här, utan vi kanske skulle kunna göra på ett annat sätt, men det kommer säkert. Ja. Resten kan ni läsa, så att vi kikar på nästa bild. Och då kommer vi in på det här med tjänstestandard. Vad är det för någonting? Och man kan säga att i alla fall inom hälso- och sjukvårds- och omsorgsområdet, socialtjänstområdet etc. så är det ett relativt nytt fenomen. Det finns ju andra typer av tjänstestandard som har några fler år på nacken. Men om man funderar lite mer filosofiskt, vad är då egentligen en tjänst? Det är någonting som man ju liksom inte riktigt kan ta på. Den kan inte lagras. Den har inget andrahandsvärde. Utan tjänsten är ju det som uppstår när den som så att säga, levererar den gör den tillsammans med den som tar emot den. Och det vi kan göra med tjänstestandard egentligen, det är då att beskriva förutsättningarna för och vad man ska göra på ett ganska formaliserat sätt. Och däremot, huret lägger sig sällan tjänstestandarder i, för att då kan det bli mäckigt. Utan som jag och en del andra med mig ser det, då huvudet det döljer sidoutförarens eller utförarnas så att säga, kompetens. Det man har i sitt huvud, det man har lärt sig. Och man uttrycker normalt så att säga vaden i termer av krav eller rekommendationer. Och sen är det så att som utförare så gör du liksom inte tjänsten i ett tomrum, utan du gör det ju tillsammans med den som tar emot den, i det här fallet då den äldre personen. Så att intressant nog så själva produktionen och konsumtionen sammanfaller och blir ett. Sen kan man då förstås i efterhand studera, blev det här som det var tänkt? Kan vi gå till nästa bild? Och här ser vi då ett antal olika så att säga, egenskaper som en tjänstestandard kan ha, saker som då kan uppfyllas. Man kan alltså sätta upp saker i standard som gör att du kan mäta kvalitet och resultat. Sen är det också så att standarden har ju i sig byggt in kunskapen på det sättet att man talar om vad som ska göras, och det förutsätter ju att man förstår hur den ska göras, men det ligger ju i en annan dimension.
Och det som är intressant kanske för oss här, det är ju då terminologin, för att många standarder har ju alltså en termdel för, alltså term och definitioner där man alltså beskriver vilka begrepp man använder och hur de ska förstås. Och det är viktigt i standardutvecklingen, för att tittar man bara i det område som jag jobbat så finns det alltså en hygglig begreppsvariation. Äldre, gammal, brukare, omsorgstagare, kund, klient, ja, etc. etc. Och det gäller att lista ut vad är då det här. Sen kan man då så att säga bestämma sig för en viss nivå som man ska upprätthålla. Då bygger man in i standarden olika typer av uppföljnings- och kontrollmetoder. Och så vidare. Vi hugger in på nästa direkt här. Det intressanta i det här sammanhanget är att nu har jag faktiskt regeringen sedan en tid tillbaka, 2018 om jag ser högst upp där, ja, tagit fram en strategi för standardisering, och där nämns ju då de här områdena. Vi var inne lite på den här interoperabiliteten, informationsöverföring inom och mellan hälso- och sjukvård och socialtjänst. Tjänstestandard, som man har också en betydelsefull roll, särskilt inom socialtjänsten. Det såg vi bland annat på HVB för en liten stund sedan. Och sen beviljar man då en del medel. Kunde gärna vara mer. Men det viktiga här är alltså att regeringen har alltså en viss medvetenhet via Socialdepartementet om vikten av tjänstestandard inom, så att säga, den här sektorn. Det får vi vara glada åt. Då tar vi nästa bild. Här ser vi då exempel på vad som finns och vad som pågår. Dels har vi då vår förstling här, äldreomsorgsstandarden längst till vänster med SIS gamla logga. Och sen så bytte man ju då så att säga koncept, och nästa är då kvalitetssäkring av HVB. Med en lite mer revolutionär färg, om man får säga så. Och sen har vi någonting som är på gång, och det är då LSS-standarden. Och sen längst till höger så ser vi då personcentrerad vård som en väldigt nära släkting också. Och det här är ju alltså helt nya fenomen som växer fram i Sverige och möjligen i Norden, men det finns få spår av detta i internationell standardisering, vågar jag påstå, i nuläget. Men om vi dyker till nästa bild. Här går det undan. Det blir mer frågor sen. Här kan jag alltså se då en provkarta på standarder och standardnära dokument som rör då, så att säga, äldre verksamhet från olika delar av världen. Så att många länder har alltså insett att på något sätt så kan man behöva styra upp det här i form av standarder. Det intressanta är att en del standarder är alltså inte publicerade av standardorgan. Om ni tittar på den där gula i nedan där Argentums. Det är alltså egentligen ett, vad ska jag säga, ett säljdokument från en stor aktör som alltså säljer och levererar då äldreomsorgstjänster. Men där får den som så att säga ska köpa in sig på det här boendet och betala en förstlingssumma pengar, får man alltså extremt noggrant specificerat vad det är man får för pengarna. Och den ser exakt likadan ut som en standard innehållsmässigt. Jag tycker den är väldigt intressant. Och det kan man då kanske jämföra med hur vi har det i Sverige då, med hur boendena så att säga marknadsför sina tjänster. Vi kastar oss över nästa bild. Det är ju så att som ni såg på förra bilden så hade vi, eller har vi alltså, en svensk standard då från 2015. Det arbetet startade 2012. Och vi gjorde precis med det då som är, eller vi tog mellansteget via den svenska, men vi lyfte den då till Europanivå, så att vi har ju då fortfarande ett svenskt sekretariat, är ordförande.
Och vi har projektledare med flera med då från SIS. Och vi har då alltså tagit fram ett förslag till standard där. Och den ser ut som den svenska, så att säga, rent strukturmässigt. Att vi har liksom en liten kort snutt text i början som talar om vad det handlar om. Och sen har vi då gjort en ändring här, att vi har både så att säga krav och rekommendationer. Och det kan man väl i någon mån jämföras med de så kallade skallkraven och barkraven som vi kör med i Sverige. Det kanske lite tråkiga här, det är då att här gick vi på pumpen. Och det visade sig att det fanns ju tendenser till detta även i det svenska standardiseringsarbetet, att det fanns så att säga starka professionsintressen. Där man ville att just en viss profession skulle liksom synas i standarden, nästan med namns nämnande av yrkesgruppen i fråga. Och det sa jag alltså att så kan vi inte göra, utan det är det som ska komma den äldre personen till del då via så att säga leverantör och utföraren som är intressanta. Och resultatet av det blev att då hoppade en del av, intressant nog. Och när vi då kom till Europa omröstningen här, så tyckte ju väldigt ett tiotal länder att det var bra. Men tyskarna satte sig emot detta, för de sa att de hade en sån otroligt bra och komplicerad och omfattande lagstiftning. Och vad vi har förstått i bakgrunden så var det alltså den medicinska professionen då som satte sig emot detta, för att det verkar vara så att i Tyskland så har då läkarprofessionen då starka intressen, bland annat i de äldre verksamheten, och så att det här ska ingen annan komma och tycka någonting. Den andra som svarade blankt nej, det var ju då förstås UK, alltså Storbritannien, United Kingdom, som sa att nej, vi vill inte ha någonting europeiskt. Det sa de inte, utan de svarade inte alls. Men i tidigare kommunikationer med dem som sagt att nej, vi sköter oss själva. Så får vi se hur det går med det. Det intressanta i det här är att detta motbalanseras av stora europeiska aktörer, alltså man säger privata företag som verkar över flera länder, alltså Frankrike, Tyskland, Italien, som driver äldreboenden. De säger att det skulle vara oerhört bra om vi kunde ha likformiga regler till och med över nationsgränser, för att då kunde man alltså agera på ett så att säga likformat sätt istället för att krångla in sig i respektive lands nationella så att säga regelverk. Så vi får se hur det vecklar ut sig. Vi kastar oss över nästa bild. Ja. Det här gick väldigt fort. Så vad vi kommer fram till är att ju fler som använder en standard, eller som det kanske blir då i Europafallet med teknisk specifikation, det är att man får samma spelregler för aktörer som verkar över flera kommuner eller som verkar över nationsgränser. Men du får förstås en förenklad och underlättad uppföljning. Om man då följer så att säga standardens olika delar, så kan man ju då göra så att säga kontroller och mätningar mot detta. Och då kan ju förstås också olika aktörer jämföra sig med varandra. Än så länge så har vi öppna jämförelser och liknande på det här området, men risken är väl då kanske plötsligt att det blir som skolaktörerna, att det de privata gör plötsligt blir affärshemligheter, så att man kan hemlighålla allt. Vi får väl se, hoppas inte det. Förstås så menar vi att man får kanske en lite effektivare användning av skattemedlen, och ju färre lokala aktörer som är så att säga inblandade i det här, ju enklare blir det då så att säga att använda ett gemensamt dokument, och då kanske man till och med kan omfördela personalresurser från kontoret då till verksamheten. Kanske. Och sen så förstås så är det ju medborgarna, de äldre. Att om man vet vad som gäller så kan det, föreställer vi oss, leda till ökad trygghet. Och
jag börjar nu komma i den här åldern att hemmet närmar sig, kanske inte med stormsteg men ändå sakta men säkert. Så att jag tänker väl ha ett par inplastade tvättbara ex med mig då när jag ska in på boende sen. Och då tänker jag börja lägga mig i. Om jag har chefsförmögenheten i behåll, det återstår att se. Och slutligen, om man arbetar på det här sättet, på samma sätt som beskrevs på HVB-hemmen, så föreställer vi oss att både verksamheten i sig får högre status och personalen får högre status också. Kanske följer med en del andra saker med det också. Så i korthet så blev det så här. Ni får ju ut det här underlagen sen. Så. Det är en fin fråga som jag inte hann se. Där, men det... Ja, vi har fått en fråga. I Sverige är rätten till allas äldrevård kopplad till bistånd och verksamhet med såväl privata som ideella och offentliga utövare. Och därför, och där den medicinska professionen egentligen inte har med saken att göra, vilket ju har visat sig vara ett problem under pandemin. Hur är det med läkarmedicin? Hur är det läkarmedicinska hanterat i standarden? Då tänker jag att om vi tar det ur Europadokumentet som ju då kommer att på ett eller annat sätt dyka upp som version 2 i Sverige om något, ja, om en tid, ett år eller två eller vad det nu kan ta. Alltså igår kväll så satt jag ju klistrad vid tvn och lyssnade då på Coronakommissionens spännande genomgång. Och sen då, så säger då socialministern att vi föreställer oss att man kan behöva en ny äldre lagstiftning för att så att säga paketera om de här komplikationerna då mellan så att säga kommunen och regionen, informationsöverföringen, vem gör vad då. Man öppnade till och med för att det skulle kunna få använda mer medicinsk kompetens av sjuksköterskor och till och med kanske anställda kommunläkare. Och i Europadokumentet så har vi så att säga föreställt oss en sampackad tjänst, och där tar vi alltså inte så att säga hänsyn till att det här olika delmängder som levererar det här, utan då säger vi alltså att om leverantören då eller utföraren inte förfogar över vissa tjänster själv, då ska man alltså upprätta kontrakt med läkare, tandläkare, fysioterapeuter, arbetsterapeuter, vad det vara må, och etablera informationssamband, så att alltså det är SIP:en som vi har i Sverige då, så att säga, att det fungerar så att säga för den äldre personen. Och då lägger vi så att säga ett slags ansvar, om vi kallar det för det, på utföraren att så att säga håll som den som är så att säga närmaste länken mot den äldre, att det ser till att ramverket är kring fungerar helt enkelt. Så vi har beskrivit det som att man etablerar kontrakts- och avtalsförhållande med andra aktörer som är inblandade i den äldre såväl och det. Ungefär så. Tack, då var det inga fler. Och det var en kommentar på det. Tror ingen i branschen annat än den där galna professorn i Umeå vill ha typ långvården tillbaka. Det ska ju vara lokalt och hemnära, inte sjukhuslikt, i alla fall tycker jag. Vad kommentaren på ditt svar eller på kommissionen? Ja, det kan jag väl hålla med om. Men om man ska så att säga sluta sina dagar på äldreboendet istället för på sjukhus, så bör man då kanske se till att kanske några ytterligare faciliteter, medicinska faciliteter, finns på plats. Och jag är den första att säga att det går framåt, men ibland kanske pendeln svänger lite för långt. Alltså jag har alltså på slutet på 60-talet, så gammal är jag, i början på 70-talet jobbat inom på ett stort mentalsjukhus i närheten som hade så kallade psykogeriatriska avdelningar. Och det var inte roligt, kan jag säga. Så att det är klart att det ska vara mindre, mer hemlikt. Det håller jag dels väldigt mycket med om. Men det är ju inte så att säga ett äldre hotell vi pratar om, utan folk lever ju sina sista dagar där, och tittar man på statistiken så
många blir ju, får tyvärr ett antal krämpor på slutet. Liksom. Så något ytterligare bör man nog föra till. Men inte för att förvandla det då till sjukhus igen eller långvårdsavdelningar förstås. Utan, ja. Tack, då var det inga mer kommentarer i chatten, Sara. Nej, jättetack Stefan. Väldigt intressant när du började också med den här evolutionsresan i början. Fint beskrivet också om det nationella arbetet och vissa utmaningar som ibland finns när man utvecklar standarder på europeisk nivå. Tack, jättetack för insatsen här. På det här webbinariet, till att börja med så vill jag pusha lite för nästa del, del två. Vilket handlar om patientsäkerhet, lagkrav och nya initiativ i vårt fokus på del två. Det kommer hållas den 4 februari på eftermiddagen istället för förmiddagen. Då kommer vi träffa ytterligare olika typer av kommittédeltagare och ordförande som ska berätta om sitt engagemang och sina olika standardiseringsresor. Och då kommer vi bland annat träffa Lars Björndal. Som kommer berätta om ett svenskt initiativ till att utveckla en standard, en helt ny standard på ISO-nivå. Vår alldeles egna Lena kommer berätta hur en svensk förlaga kan ta sig in på ISO-nivå. Hur man kan vara med och påverka och utveckla standarder. Birte kommer att prata om nytta i vården kopplat till det steriltekniska området. Och så har vi Maria Holmberg som har sett vilken kompetens det är att vara involverad i standardiseringen för att förstå standarder just nu under coronapandemin och det behov som finns av alla möjliga olika material helt enkelt under det här året. Sen så kommer vi träffa Monica Grekula som kommer prata om standarder som stöd för regelverksuppfyllnad och kopplat särskilt då till medicinteknik. Och sist men inte minst så kommer vi också få möta Christer Eriksson som kommer prata om sitt engagemang i standardiseringen inom ett nytt och expansivt område och där vi har startat den nya kommittén för genomik och precisionsmedicin nu här under hösten. Så varmt välkomna att anmäla er även till del två om ni inte redan har gjort det. Och sprid gärna möjligheten att vara med i början av februari också om det är så att ni känner till människor som skulle vara intresserade av att vara med och lyssna på det. Slutligen tacka alla talare och samtalspartners för era insatser under dagen. Väldigt trevligt att både prata och lyssna till er och era olika erfarenheter, vilket belyser väldigt mycket vad ni jobbar med och hur det fungerar i standardiseringen. Jag vill också tacka till alla som har deltagit idag och lyssnat. Och så vill jag skicka med att är det så att du vill komma i kontakt med SIS och framförallt då vård- och omsorgssektionen efter webbinariet så är du mer än välkommen att höra av dig till Lena Morgan. Ni kanske fick lite tankar kring det som presenterades. Ni kanske har lite medskick eller olika idéer eller ser olika typer av utmaningar eller behov där standardisering skulle kunna göra nytta. Och då får ni hemskt gärna ta kontakt med Lena Morgan.